Ett. Två. Kör. Starten har gått i kvällens femte lopp. Vi har snabbt till ledning 6 Vichira. Får i rygg 3 Oakmans Chatelaine. Markförlust för 12 Scudetto. Som tredje följer 5 Jude. Vi har sen på innerspår 1 Star Gin Tonic. Efter en lucka följer 2 Wallace Rakel, 8 Royal Festival. Längre ner i andra spår 9 Jazz In. Sen följer 7 Felix NO. Efter ytterligare lucka har vi 11 Bislett, galopp för 10 Rejäl och Sofin, och klungan avslutas av 12 Scudetto. 6 Vichiram i täten, börjar 500 meter på 16,3, leder med 5 Jude i andra spår. Ser de här med två varv till mål, 6 Vichiram, 5 Jude. Vi har rygg på ledaren 3 Oakmans Chatelaine, vi har invändare som tredje 1 Star Gin Tonic. Sen följer 2 Wallace Rakel i andra spår, där 9 Jazz In. Har i sin rygg 8 Royal Festival, sen har vi 11 Bislett, har i andra spår 7 Felix NO. Klungan avslutas sen av 12 Scudetto. 6 Vichiram i täten. I rygg följer 3 Oakmans Chatelaine igen, först i andra spår 5 Jude. Vi har dem här upp till varmning, 1000 meter passeras på 16,7. Vi har med sen på innerspår 1 Star Gin Tonic, längre ner 9 Jazz In. Vi har fram i andra spår 8 Royal Festival, längre ner på innerspår 2 Wallace Rakel. Vi har längre ner också i andra spår 7 Felix NO. 1400 meter i mål för ledande 6 Vichiram, leder med 5 Jude i andra spår. Vi har sen ryck på ledaren 3 Oakmans Chatelaine. I andra paret utvändigt följer nu 8 Royal Festival. Invändare som tredje tar vi 1 Star Gin Tonic, får nu i andra spår 7 Felix NO. 6 Vichiram i täten, 5 Jude följer i andra spår. Vi har sen paret 3 Oakmans Chatelaine och 8 Royal Festival. Invändare som tredje följer 1 Star Gin Tonic, längre ner följer på innerspår 9 Jazz In, har i andra spår 7 Felix NO. Sen har vi 12 Scudetto och 2 Wallace Rakel, och klungan avslutas i andra spår av 11 Bislett. Sex Vichiram i täten går ut nu på den sista bort till långsidan, längden för 3 Oakmans Chatelaine. Vi har i andra spår 5 Jude, vi har invändet 1 Star Gin Tonic. Sex Vichiram i täten passerar 2000 meter på 17,6, har drygt ett halvvarv till mål, närmast följd nu av 3 Oakmans Chatelaine, fram i andra spår då 3 Oakmans Chatelaine, fram i rygg på ledaren 1 Star Gin Tonic, och med som fjärdes följer 7 Felix NO. In i slutsvängen 6 Vichiram, snett på utsidan 3 Oakmans Chatelaine. Vi har fått en lucka till 7 Felix NO, 1 Star Gin Tonic, och som femte häst har vi 12 Scudetto. Ur slutsvängen in på upploppet kommer en längst ledning 6 Vichiram, närmast följd av 3 Oakmans Chatelaine. Vi har längre ut i banan 7 Felix NO. Där 6 Vichiram går undan nu i 10 meters ledning, närmast följd av 3 Oakmans Chatelaine. Och i stor ledning här in mot mål, vi ser 6 Vichiram i sulken sitter Ulf Olsson.